Hej och välkomna. När jag går på bio så sitter jag alltid kvar hela eftertexterna och det gör du säkert också. Men jag har märkt någonting de sista åren och det är att de där yrkestitlarna som jobbar under inspelningen, de är liksom ungefär samma. Men när jag kommer ner till postproduktion, då växer det så det knakar. Det är fler och fler folk, det är mer och mer titlar, det är nya titlar, det är förkortningar och det är olika units där jag ser att de jobbar i olika länder. Och ja, då blir jag nyfiken. Nu kollar jag upp en rapport som den här Stephen Follows, jag brukar följa honom och hans mätningar i USA. Då kom han ut med en rapport och sa att 75% av alla som jobbar inom film och tv, det är yrkesroller inom postproduktion, alltså av yrkestitlarna. Så därför så ska vi försöka reda ut det idag. Vi ska titta på vilka de är och kanske lite hur olika standard, om det nu finns standardprocesser för hur en postproduktion kan se ut, ska vi se. För dagens samtal, det handlar om Idag har jag 2 seniora post-production supervisors med mig här. Och jag har Henrik Spiro Eriksen. Och så har jag med mig Anna Knochenhauer på länk. Där är du, Anna. Ni två, ni är båda frilansande post-production supervisors. Eller nu kanske jag säger, man ska säga postproduktionssupervisor. Och ni är ju några av de där få som tar er an de riktigt stora, komplexa projekten. Och idag är det mycket tv-serier. Och jag kan bara tänka mig hur postproduktionen ser ut parallellt med olika säsonger och block och avsnitt. Allt det där ska vi få. Jag vet att ni har med lite olika exempel som vi ska få titta på idag. Hur processen ser ut. Och jag kommer ställa frågor till er. Vem är det som gör de här grejerna? För det är ju yrkesrollerna som vi ska fokusera på idag. Och kanske också lite grann vad man behöver kunna för att jobba som det. Och kanske ännu mer hur man kan utbilda sig till att bli det som ni gör. För det är ju det som det här syftar till. Så, nu vänder jag mig till Anna för att kolla så att du är med här. Vad jobbar du på just nu? Just nu så är det lite mellanperiod. För jag har haft så pass många projekt senaste tiden och har många stora nästa år. Så jag har precis avslutat Hilma av Lasse Hallström. Och andra akten av Mårten Klingberg som går upp först efter jul. Och sen är det många större projekt i vår och nästa sommar som jag börjar tidig prepp på. Och inte att förglömma Knyckerts julkalendern, fortsättningen på den som är en långfilm som kommer att spelas in mestadels i början av nästa år i Stockholm. Så, men bollar du liksom, tar du ett projekt i taget eller klarar man av? För jag tänker mig att det är massiva mängder av information och data. Kör du liksom lite parallellt eller överlappar? Ja, om man jobbar som postproducent som jag gör, både är postproducent och postsupervisor som du kallar det för, så är jag med under väldigt långa perioder. Jag börjar oftast långt innan inspelningen, ofta även innan produktionsbeslutet är taget. Vilket gör att det är ganska mycket skillnad i olika faser hur mycket jag behövs. Så jag brukar ha någonstans mellan 2 och 7 parallella projekt kanske. Lite olika år beroende på hur det ser ut. Och jag brukar vara med allt från det lägsta kanske 8 månader på ett projekt till ett par år på vissa andra projekt. Och då frilansar du. Du är egen och så jobbar du för olika kanaler och bolag och projekt. Ja, men precis. Jag är helt frilansande och det landar ju oftast i att det är vissa bolag man återkommer till och jobbar med oftare än andra för att man har goda relationer eller vissa producenter man återkommer till. Men jag är helt frilans och jobbar med olika bolag, producenter, regissörer och även olika postproduktionsfaciliteter eller posthus som vi kallar det. Okej, jag vänder mig till dig, Henning. Du har väl ganska så nyligen startat eget och innan dess så var väl du mer att du var som inhouse postproduktions
Ja, det kan man säga. Alltså, jag har jobbat 10 år för Centropa i Trollhättan, och sen så har jag jobbat 2 år med Cannes-film. Och så har jag så gått själv. Och alltså, helt ärligt, bästa beslut någonsin. För det har blivit fantastiskt, och det är fantastiskt roligt att få jobba med projekt på det sättet som man gör när man är helt frilansande. Kan du bara säga? Nej, men det som, alltså när man är inhouse postproducent, så har man en lojalitet i förhållande till posthuset man jobbar för, plus man har en lojalitet för projektet. När man är frilansande med projektet, så har man lojaliteten främst mot projektet, och då kan man, tycker jag, hitta bättre lösningar som passar projektet bättre. Och så det är inget fel i att vara inhouse postproducent, men för mig tycker jag det passar bättre att vara frilansande själv. Jag kan tänka mig att om man är för ett bolag och man har flera projekt från samma bolag, så kan det bli så här, vilket barn är viktigast? Men det är klart att är man för projekt, då är det ju alltid projektet som är viktigast. Men alltså, alla projekt är alltid viktiga även om man är inhouse. Men är man inhouse, så ska man också liksom se till att sälja sitt posthus, produkt, där man när man är egen, så ska man gå ut och hitta den bästa lösningen. Och den bästa lösningen kanske är ett annat bolag, kanske något annanstans. Precis, då har du tillgång till alla leverantörer och alla programvaror och lösningar. Ja, absolut. Okej, Anna, ni har skickat mig lite, jag frågade er två, men vad gör en post-production supervisor? Och då svarar ni mig i bild här med varsin liten trevlig bild. Ska vi få se vad... Jaha, vad står det här då? What society thinks I do. Ja, just det. What my mom think I do. Det är ju gamla filmrullar då som ni sorterar. Ja. What my friends think I do. Ja, det är party. Det är bara premiärer alltså. What people I supervise think I do. Ja, exakt. Precis. Toppen. Och det är ju, mamma tror definitivt att det handlar om filmrullar fortfarande. Ja. Och så, men det är ju verkligen allt möjligt på alla möjliga ställen. Ni hade en bild till. Vi måste kolla på den också. De var så himla roliga. Ja, just det. Superman. Nej, men den här sista tycker jag faktiskt, what I actually do. Det är ju det som vi kommer att prata om idag här. Och ni har ju med fantastiska exempel som verkligen visar på alla bollar som ni har i luften. Det här, man kan bara tänka sig alla assets, alla paket som ni som posten ska leverera. Som posten ska leverera, precis. Okej, då så tänkte jag att kan vi inte bara först prata lite grann om hur blir man? Alltså finns det några utbildningar mot det här? Vad säger du, Anna? Nej, det gör ju faktiskt inte riktigt det tyvärr. Så det hoppas jag innerligt att vi kan råda bot på. Det har funnits då och då genom åren. Jag höll igen för 10 år sedan på det dåvarande SKH som var 3 terminer. Den har inte återkommit, men ibland så har det varit kortkurser även på STDH och på andra ställen, även i Göteborg. Men det saknas kurser, så att i dagsläget så handlar det ganska mycket om lärlingsvägen. Antingen att man kommer från att ha jobbat inom post och vill hamna i en mer projektledande roll, eller att man kanske kommer från produktion och liksom går en lärlingsväg. Det saknas verkligen. Tack för att du ställer frågan. Nej, men jag vet att det här är ju någonting som vi jobbar för. Jag vet att ni två är båda drivande på hur ska vi få fram folk på ett effektivt sätt. Och det är ju också därför vi har tagit fram den här lärlingsutbildningen. Där postproduktionsföretag lämpar sig ju superbra i och med att ni kan ju ha en person i 11 månader som går och ser och lär sig jobbet på jobbet så att säga. Så det tänker vi att det här ska kunna hjälpa till att fylla på alla de här 75%. Det behövs ju jättemycket folk såklart. Men man säger så här, vill ni kommentera lite? Finns det någonting i eran resa
som var, du kommer ju från Danmark, det vet vi ju, det hör vi ju. Men jobbade du som Anna sa, jobbade du i post först och sen kom upp till en koordinerande roll? Eller? Nej, jag var väl, om man ska använda ett ondskefullt uttryck, så var jag kulturbyråkrat. Och sysslade med, alltså jag jobbade för Filmfond i Danmark, sen så var jag hos Film i Väst. Sen blev det närmare produktion med att jobba med Centropa och så jag har ju bara lärt mig på vägen, men har liksom inte haft en teknisk väg. Min väg är väl att jag ifrån utbildningshåll är kaospilot utbildad där, och därför så är jag van om hur en projektledning kan se ut på ett både ordnat och kaotiskt sätt. Så det är liksom min väg. Det är egentlig från projektledningshåll. Och sen har jag lärt mig så mycket teknik som det går. Och jag tycker inte att man behöver vara den mest tekniska i världen för att vara postproducent. Men man ska vara väldigt tekniskt insatt. Och man ska kunna se vem man behöver att fråga när det blir nödvändigt. Precis, för det handlar ju om att veta vem som är den bästa teknikern. I och med att det är så mycket koordinerande. Anna, kommer du ifrån när du säger att man kommer från produktionshållet eller man kommer från posthållet. När du säger posthållet så tänker jag att du menar att man kommer från att själv ha suttit där, rattat och redigerat och kanske varit en mer teknisk position, och nu känner man att man vill gå upp mer till en projektledare. Är det din bakgrund eller hur? Det är precis så jag menade, att man till exempel har varit klippas eller någonting annat och vill vidare eller vill göra någonting annat än det. Men nej, jag kommer inte alls därifrån. Jag har pluggat oändligt mycket, sånt som man inte kanske egentligen måste plugga för det jag gör. Allt från väldigt tekniska saker till tv, till ekonomi och juridik. Och så har jag gått massa fortbildningskurser, både inom producentskap och inom olika delar av postproduktion, mycket som har med digitala effekter att göra. Men och olika filmskolor och sådär. Men jag har alltid varit väldigt tekniskt intresserad. Trodde väl ganska länge under mina första 10 år i branschen att jag ville vara producent, och det är jag ibland också. Men jag tycker att det är roligare att liksom som grund jobba med postproduktion och kunna vara i väldigt många olika parallella projekt. Istället för att bara driva ett eller få ett större projekt i taget och allt ansvar att finansiera och driva igenom dem. Så att jag har liksom hittat en härlig nisch, men på grund av min bakgrund som producent också så brukar jag vara inblandad på ett lite annat sätt än vad man kanske klassiskt är om man bara är post-supervisor. Därav att jag är med mycket tidigare i projekten än vad som är självklart, och jobbar väldigt nära producenten och väldigt närvarande som frilansande postproducent. Så jag sitter oftast på de produktionsbolag eller posthus som jag har projekt på för närvarande, så att jag är liksom nära processerna. Det är inte alla som jobbar på det sättet. Vi ska komma till det alldeles strax, för det är så här att du, Anna, du har ju myntat ett uttryck och jag ska inte säga vilket det är, men du vet säkert vilket det är, för det har jag sagt flera gånger och kopplat till dig. Men innan vi tar den där frågan och börjar om från vad som kommer före vad, så tänker jag, Henning, när du menar jag kommer från en kulturbakgrund, jag kommer från projektledare, om vi kan bara titta lite grann, vad tror du, var kommer vi hitta de här personerna? Kan man komma in från liksom teknik, kan man vara ingenjör, kan man vara projektledare, vilka människor kan komma in? Det är klart man kan vara ingenjör om man om man har rätt intresse, om man har en väldigt öppen mind, för jag tror inte att projektledningen är tok mycket annorlunda inom film som den kan vara i en annan bransch, men folken som man jobbar med kan vara annorlunda, och det finns inte ett 8-5 tänk och så vidare. Därför så måste man vara väldigt öppen för otroligt många olika människor och så vidare. Så om man kommer ifrån ett klart tekniskt håll, så ska man kan man säga i skola så måste man lära sig hur branschen funkar. Och där tänker jag att det kan vara bra att vara på inspelning, eller det kan vara bra att
kom in och var, alltså, klippa oss whatever i ett posthus och lära sig hur allting funkar. För det är så många olika delar i det här. Vissa teknisk, vissa projektledning, men vissa handlar om att syssla med väldigt konstnärliga människor som kanske uttrycker sig annorlunda än många folk är vana om. Att jobba med kreatörer. Ja. Exakt. Innan vi går in och börjar titta på alla era olika postproduktionsplaner, ni har med er flera stycken och vi kommer vara helt insatta i hur den processen går till, så tänker jag, det som sker innan det är ju inspelning. Är det någon gång som ni får vara, eller som ni är på inspelningen? Jag vet till exempel att internationellt, speciellt då i USA, där de är större, där har man ju alltid en sån VFX supervisor som är med på set och som liksom kollar så att den här tagningen som vi tar, den kommer att klaffa sen för det vi ska göra. Men gör vi så i Sverige? Vad säger du, Anna? Skickar du ut folk på set? Har man chans om man går här och får komma ut på set någon gång? Alltså, jag brukar ju oftast, om vi filmar så att jag kan ta mig dit lätt i Stockholm eller i Sverige, så jag kan åka tåg, vara med i början av en inspelning för att se till att det tekniska arbetsflödet blir rätt, liksom hur man filmar i kameran och hur det går vidare genom processen via klippningen och så, för sånt kan gå riktigt illa annars. Och är det så att vi filmar där jag bor, så brukar jag ofta ta mig ut på de dagarna då vi gör VFX, men om det är komplexa saker så vill både produktionen, men framförallt de som sen ska genomföra VFX-arbetet i postproduktionen, ha med en person på set för att säkerställa att man spelar in allting på rätt sätt. Så där kommer liksom inte jag och Henning in, för att vi projektleder ju den som är VFX-supervisor. Så att det är oftast bara tal om besök eller att man är med på ett A-funktionsmöte, veckomöte om man är på set. Jag har inte så stor funktion där egentligen, utan min största funktion är sen under postproduktionen och se till att det klipps och ljudläggs ordentligt och så vidare. Men här i Göteborg så har vi har ju kompisar som har ett företag som är så här, kopierar statister och är väldigt duktiga på crowd och sådär. Och jag vet, är ni inte ute ibland och sätter på såna här grejer? Nej. Det är VFX-supervisorn. Vi ser till att VFX-supervisorn är planerat in, kommer på rätt tidpunkt, är med, vet vilka scener det handlar om och alla är uppdaterade om att det finns en person där som behöver all info, som behöver plats, och att inspelningen är medveten om att den personen ska få ta den tid som det handlar om. För annars så får man inte gjort korrekta, korrekt info till VFX-arbetet. Och det kan vara oerhört komplicerat att göra saker utan de mätningarna som de gör. Ja, de där mätningarna, är det när man har så här silverboll? Det är silverbollen till exempel. Det har jag sett. Det är färgkartan, det är alla de här bitarna som handlar om att få korrekt data. Just det, man sätter ut en silverboll så ser man vad är alla ljuskällor så att man kan återskapa det sen. Ja, exakt. Anna, nu kommer vi till ditt uttryck. Jag har ju tagit in dig många gånger och föreläst, och då står du alltid där och så inleder du alltid din undervisning med att säga post före pre. Och det där har jag tagit med mig. Kan inte du berätta om vad du menar med det? Post före pre. Men det här är ju intressant, för i själva verket så är det en kurs som Henning gick en gång, där de hamrade in det i de som gick där, att post börjar för produktion. Man måste planera postproduktionen i otroligt god tid tillsammans med andra kreativa avdelningar som regissör, foto, scenografi och annat. För att det är en sak om du ska ut på stan och filma någonting som existerar. Men många gånger idag så gör man inte det, utan man ska spela in en rymdfilm, eller man ska spela in något som utspelar sig för länge sedan, eller på en plats dit man inte hinner eller har råd eller av klimatskäl vill åka till. Och då måste man planera tillsammans tidigt för att liksom bestämma metoden i hur man ska skapa de här sakerna. Men det handlar ju också om att posten ska planeras och budgeteras för i god tid innan man låser produktionens budget, för att det ska vara korrekt planerat
och budgetera, precis som en duktig producent eller linjeproducent bygger budget för inspelningen. Så att, och jag tycker att många blir bättre och bättre på att förstå det här även i Sverige, men det är inte självklart att folk förstår det, så därför så fortsätter jag att säga det som du sa nu, post börjar före prep, som från början är något som Henning tog med sig från en väldigt, väldigt bra kurs som fler borde gå. Härligt. Den här planeringen som vi pratar om. Nu tänker jag att nu ska vi börja kika på ni har med er postplaner från lite olika typer av projekt. Och jag tänker att vi kan få upp dem på skärmen och så kan väl ni prata om, till exempel, här är ju det här sista, Anna, som du jobbade på, Hilma. Alla produktioner och alla postproducenter eller supervisors gör ju scheman på sitt vis, och det beror ibland på vem som är med i produktionen och hur vissa kreatörer tycker det är svårt att läsa scheman, så man får hitta olika sätt att vara så pedagogisk och tydlig som möjligt. Men det handlar ju om att göra det åt oss liksom super lättöverskådligt, liksom, eftersom det är en ganska lång tidsperiod det handlar om. Så man ser när vilka delar behöver göras för att kunna planera det på vettigt sätt. Och de där planerna gör man ju långt innan man börjar spela in filmen, för att man siktar ju alltid mot ett slutmål som handlar om en filmpremiär eller en premiär på någon streamingtjänst eller tv, och räkna liksom bakåt. Hur långt innan det måste man vara färdig med alla mastrar som ska levereras, och hur lång tid innan det tar att göra färdigt ljud och bild, och hur lång tid innan det tar det att klippa och sådär. Så att det här ska man göra i ett väldigt tidigt skede för att göra en vettig planering med tillräckligt med luft i schemat ifall saker inte går som det ska. Och ja, det ser väldigt olika ut beroende på om det är tv-serier eller långfilmer, och beroende på hur snart man måste ha premiär eller hur länge man har tillgång till regissören. Det finns liksom ingen patentlösning. Det görs olika varje gång. Jag har hört att man säger att ungefär 3 till 4 gånger längre än inspelningsperioden kan man tänka sig att postproduktionen skulle vara. Är det liksom en algoritm som är så här going rate? Att man tänker sig, om man har ett halvårs inspelning, då har man ju då, vad blir det, 1,5 års postproduktion? Eller hur räknar man? Ja, jag skulle också vilja ha Anna på den här. Omedelbart när jag tycker det låter lite mycket, men det kanske Anna hon inte tycker. Du sa 3 till 4 gånger mer än... Anledningen till att jag tänkte så var en inspelning av en vanlig feature, alltså en spelfilm, kanske 3 månader. Ja, men kanske 9 månader då, postproduktion, höftade jag till. Men det är klart att allt det där är ju helt beroende på om man ska ha grafik, animation, asset, hur... Liksom. Och det är ju också jätteberoende av vilken regissör man har, med mängden av klippveckor och så vidare. Det är beroende av om du har en internationell produktion, eller det är beroende av om det är en tv-serie där man har en deadline som man måste hinna med. Och där klippveckorna är få, och där man måste köra saker parallellt och så vidare. Men ja, 9 månader, där man nog ifrån avslutningen av en inspelning och så fram. Anna, vad tycker du? Spontant så lät det väldigt långt, och jag tänker det låter lite mer som en amerikansk produktion med den stora skillnaden. Om man ska säga hårdra det, så en långfilm är ju inte 3 månader idag, utan den är ju mellan 6, 7, 8 veckor normalt sett, om det är liksom mellan eller normal budget, och så klippning kanske man gör parallellt, så det är någonstans mellan 15 och 25 veckor beroende på hur stor budget man har. Och sen när man väl börjar ljudläggningen så kan man inte riktigt räkna på det viset, för då har man oftast
minst 2 människor som jobbar med ljud parallellt eller kanske 3 och samma sak med digitala effekter. Så att det beror på om vi räknar kalendertid eller faktiska mantimmar. Om det är mantimmar, ja då kanske det finns en poäng i det du säger. Men det är jätteolika och så en otroligt stor faktor i det där handlar ju om VFX, hur mycket digitala effekter som ska göras. Ska vi kika lite grann på lite olika planer då? Och så får det den här planen, den är väl din, Anna, va? Ja, den är min och det är för en väldigt liten film som vi gjorde 2014 som heter Unga Sofie Bell. Och anledningen till att den är så liten och kort är att det var en orimligt låg budget för det vi gjorde, men också så hade vi en tidsplan som var speciell där vi fick reda på att filmen skulle göras på Stockholm Filmfestival exakt så här års alltså. Och när man får, det var ett långfilmsstipendium som filmfestivalen hade. Och när man får det så har man ett år på sig att göra klart filmen innan den ska ha premiär. Så att vi hade väldigt kort om tid på oss. Och i den här filmen, vars schema ni precis såg, så var det ingen VFX överhuvudtaget. Så att det var liksom lite lättare. Men det var en stressig postproduktion ändå, för vi hade så pass få klippveckor på oss och få ihop det. Och vi hade en väldigt låg budget för den här filmen. Så att det var tufft. Men det var många proffs med, så det gick bra ändå. Men det intressanta med den planen är att den byggde vi ju långt innan vi filmade. Och jag minns att jag skickade ut den till finansiärerna och de så här tyckte att det där ser väl intressant ut, men vi får se hur det blir sen. Men just för att det var en stipendiefilm som hade en väldigt tydlig tidsplan så sa jag till dem att vi har inte tid eller råd att inte följa den här planen. Och det blev ju precis som det stod där i. Vi klippte ett par dagar mer bara, men annars var vi tvungna att hålla. Så det är en väldigt liten film. Så där snabbt går det egentligen inte att göra en vanlig långfilm. Nej, men det är ju ändå de här stegen som man måste igenom. Även om det är en indie, även om det är... Alltså, och jag tänker, när vi tittar på de här planerna som kommer nu, så skulle jag vilja att vi liksom kikar lite mer på planen och så pratar vi oss igenom. Varför är det så långt? Vad sker? Och lite sådär. För att visst är det så här att först och främst så måste man ju se till att man har en klippt version. Innan man kan börja och veta vilka scener ska vi skicka till VFX, vilka scener ska vi tweaka på ljudet. Så att det är väl alltid klippningen som på något sätt måste låsas. Kan man säga att det är liksom den första hållpunkten? Ja, i svensk film så är det ju nästan alltid så. Rent budgetmässigt så är det i princip så att när du väl har låst din klippning, som du gör i lågupplöst material med låg bitrate, så får du hålla dig till den låsningen sen, för att det tar längre tid och är dyrare om man skulle hålla på och ändra i den klippningen. Internationellt sett så fortsätter man parallellt med digitala effekter och ljudläggning och ljudmix och VFX att klippa vidare, för då har man mer pengar och assistenter som jobbar nattetid för att uppgradera projekten när man sitter med sitt ljud eller med sin VFX eller sin digitala ljussättning. Men ja, i Sverige generellt sett så kan man säga att det är så att man ska låsa klippningen. Men man har ju haft koll på vilken VFX man ska göra i stort redan innan inspelningen. Sen håller man koll på det även under inspelningen och under klippningen, för att man har ju inte en obegränsad budget för VFX, så att man måste liksom ha väldigt bra koll på det längs med vägen, så att man inte sätter sig i en för knepig eller för dyr båt när det gäller digitala effekter. Jag vet att Henning, du skickade in en plan där ni hade en italiensk co-produktion och då har du också synkat med det. Ska vi se om vi kan få upp den här då? Så kan du berätta. Jag tror att det är... Ja, det här det är ju också en liten svensk film med den, fast med det undantag att man har en italiensk samproducent. Så att vi hade all ljudarbete i Italien. Vi hade posthuset i Italien, och så det är lätt annorlunda i den där att det är hälften stop motion animerat och det är hälften live action. Och det komplicerar processen och så. Men ändå ett ganska lågt budget och så vidare, och där
utmaningen så väldigt mycket är att ha kommunikation med alla de här människorna som sitter på platser man aldrig är. Jag säger ibland till Anna att jag skulle älska att jobba i Stockholm för att man sitter med folk. Man är där hela tiden. När jag jobbar i Göteborg med produktionen här så är det ofta med posthus på olika konstiga platser. En i Spanien, en i Italien, ibland i Finland och så vidare. Och det är lite svårt att ha koll på alla de här människorna, men man försöker. Och så. Och då kan jag tänka mig att det handlar väldigt mycket om att vara supertydlig i det trädet som man sätter upp med olika assets. Ja, och kolla av det jämt. Stämmer det här med era förväntningar på hur det ska vara? Är det korrekt mängd ljudtid? Vad händer i övergången mellan klipp till ljud? Hur många dagar behöver vi för att de får material? Då är man säker på att de är igång med materialet och så vidare. Det är mycket koll och dubbelkoll. Och speciellt kan jag tänka mig nu för nu tittade vi ju på Anna, ditt projekt, det var ju Unga Sofie Bell, det var ju 6 månaders post, väldigt påskyndad och specialister pang, och det här var ju också en film, en feature. Ja. Men nu när vi pratar om serier, då kan jag tänka mig att då blir det ännu mer komplext i det här med att det ska ske parallellt. Och jag tror att vi har, nästa bild så tror jag att vi har på en stor svensk serie. Ska vi se vad den här planen innefattar då? Ja, just den här planen genomförde vi inte, men det var ändå ett tydligt exempel. Här är det en serie med 8 avsnitt som i den här versionen så hade vi 3 klippare som skulle klippa 3 avsnitt respektive 2 avsnitt, och där vi hade en ganska tight leverans. Just den här bilden så ser ni ju bara inspelningsperioder och klippperioderna. Och sen har jag skrivit in liksom på ett ungefär att när man visar ett avsnitts klippning första gången för kanalen, andra gången och vilken vecka man sen låser respektive avsnitt. Och som ni såg där så görs allting väldigt parallellt på ganska kondenserad tid. I slutändan blev det ännu mer kondenserat för vi hade 4 klippare istället som tog 2 avsnitt var. Och vi kunde göra det för vi hade 2 väldigt erfarna regissörer som båda var med hela tiden. Hade det bara varit en regissör som gjorde allt, då hade det inte gått att jobba på sådär kort tid. Men det ni såg nu var ju bara klippningen. Jag har vidare postproduktion på nästa slide sen. Där man ser hur vi fortsätter. Nu ska vi se på nästa slide vad som kommer upp där då. Ja, Det är Hennings projekt. Precis, vi kollar på, men Henning, visst är det här en serie också? det är också en serie. Det ser man nästan att det är en serie. Det är ju på samma sätt som Anna pratar om komplexiteten emellan. Eller komplexiteten överhuvudtaget. Att man har 2 klippar på den här serien. Och här satt de 2 klipparna, i Stockholm. Och jobbade och regissören i Stockholm också. Men alltså som sagt att man sitter parallellt och man färdigställer egentligen en episod varannan vecka. Så det är hela tiden så att klipparen de facto har 4 avsnitt igång på samma tid. Är långt med en episod, är lite mindre och så vidare. Så man hela tiden jobbar fram och tillbaka mellan de olika episoderna och rättar till och så vidare. Och så blir det visning och så blir det kontroll och rättelser igen och så vidare. Det beroende på vem vi har som slutkund, om det här det var via Play. Men om det är de internationella Netflix och liknande så kan det vara fler visningar innan man liksom får en godkännande på en episod. Och ju fler visningar, ju längre godkännande drar ut, ju längre drar det ut med att få resterande jobb igång. Vi kan inte gå igång med ljud, alltså som vi har pratat om tidigare, vi kan inte riktigt gå igång med ljudet utan att vi
är vi klara. Och jag tänker, Anna, jag tänkte så hoppa till det där, du vet, när man tar in kunden och så ska man visa upp någonting. Är det inte så, om vi tittar på kompetens och sådär, så kan jag bara gissa att den som sitter där med kunden och ska liksom spela upp och visa att då kommer det ju massor med, men kan vi göra så, kan vi göra det, kan vi göra det? Måste inte den personen kunna liksom göra quick fixes både på visual effects och klipp, och jag med, alltså det måste ju vara en otroligt pressad situation, och en person som liksom, är det en sån här multitool-person då? Nej, det går inte alls till som du beskrev nu faktiskt. Generellt sett när man jobbar med tv-serier så skickar man iväg länkar på avsnitten. Ett av de projekt jag jobbat med där det funkade som allra smidigast var nu senast med Fartblinda säsong 2 med TV4 C More. Och då fick de en länk, eller våran EP, exekutiva producent, som skrevs notes på. Och sen så träffade vi henne någon dag eller 2 därefter tillsammans med berörda regissörer, berörda klippare, för ibland kunde det vara 2 avsnitt som hade kommit samma vecka för att vi jobbade parallellt. Och sen satt man och har en diskussion, inte framför skärmen som du beskriver, utan bara tillsammans och pratar om det dramaturgiska. Och sen får man gå tillbaks till klipprummet utan kunden med sig, utan man jobbar alltid i fred utan någon bakom axeln. Det funkar inte så med drama. Och som du beskrev att det sitter en multiperson, så jobbar man inte heller inom drama. Det finns en som är klippare, det finns en VFX-avdelning, det finns en ljudavdelning. Så man, även om det finns unga whiz-kids som kan alla olika delar, så ser det inte ut så. Det är mycket mer uppdelat än det du beskrev. Men vi ska backa tillbaka, för att jag tänker att vi ska faktiskt prata om de här speciella avdelningarna som vi går igenom i de här planerna som vi har sett nu i ord. Tänker jag att vi ska mata på, och så ska vi ställa lite frågor och titta vilka är det som jobbar, vilka är de vanligaste yrkesrollerna och sådär. Och om man då tittar med, innan vi ens börjar klippa, jag vet att vi har en bild på backup, för att det där är ju någonstans, visst börjar det där? Ja, exakt. Vad är det här för en bild? Jo, men det var det här jag nämnde innan. Det är en av de anledningarna till att jag är med tidigt och i början av en inspelning. Det är att det ligger ändå på mitt ansvar att det tekniska arbetsflödet eller workflowet ska planeras och uppföljas exakt enligt plan. Det betyder alltså vilken kamera man har, som man såklart diskuterar med fotograf och regissör och producent. Och då vad sparar man på det minneskortet? Och när man väl har filmat klart ett minneskort, hur ser man till att det finns backuper på det på 2 eller helst 3 olika fysiska enheter som man ser till att hålla på olika platser på nätterna, och om man reser med de här diskarna eller raidsen eller LTO-banden så får man inte vara flera uppsättningar på samma flygplan eller samma bil eller samma tåg och så vidare av försäkringsskäl. Och sen så handlar det om hur man sen från de här olika backuperna gör de här mindre filerna som man ska klippa med, men även mindre filer med synkat ljud som teamet får titta på olika online-lösningar, så kallade dailies. Så att det är en jättestor apparat runt det där som man ska ta på väldigt stort allvar, för att det är ju på många sätt vad laboratorierna var förr när man spelade in film på film. Som görs av en person med en dator och massa hårddiskar idag, men det är inte desto mindre viktigt att man är otroligt noggrann med allt det här, och minsta lilla tok kan ge katastrofala följder och kostnader. Så att det är en jättestor och viktig del av vårt jobb att det där görs korrekt, och jag brukar oftast, eller i princip alltid numera, anlita någon till som hands-on håller i allt det där, även om jag ansvarar för det mot produktionen. Ja, alltså jag ska bara säga, jag håller fullständigt med. Det blir ingen postproduktion utan att man har säkrat sitt material. Har man ingen material, då är det kört. Så därför så är det här det är typ viktigaste uppgiften. Det är, vi måste se till att allting finns kvar och så.
och göra det på rätt sätt. Och mängden av data är enorm. Det är väldigt specialiserat arbete som bara ska utföras rätt. Och det ska vi se till att vara med om att designa det workflowet. Så det är oerhört viktigt det som Anna pratar om. Precis, det är lite grann som det här med Coca-Cola, att de två som kan recepten får inte åka på samma plan. Men självklart då att man ser till att man vet, och också att man kanske börjar planera för att hur det ska spridas, för det är det vi ska prata om nu. När man har då tänker jag säga att då klipper vi ju. Och om jag får flika in det här med yrkesroller just i klippning, är det så att det är en bra ingång att kunna vara loggare, eller liksom var i klippprocessen, om vi tittar ingångar, kan man börja med att liksom ta de här hårddiskarna och backa upp och Alltså allt som, alltså om man får sitta med klippprogram, om man får sitta i Avid, eller om man får sitta och jobba med materialet och få kunskapen om vad det är för filer det handlar om, hanteringen av dem. Ja, det är en väg in. Sen klippasandet, sen att klippa, eller om man vill klippa, för det är en säkert att klippasen vill klippa till slut. Kanske klippasen vill vara postproducent eller liknande. Men klippas är en otroligt bra grund för att kunna en del av det som vi pratar om nu. vi kan ju också flika in då att om man har en dröm om att bli regissör så är det ju kanske väldigt bra också att lära sig vilka bitar som behövs i en scen då. Men det är ju ett helt annat avsnitt, en helt annat sidoprogram. Sådär. Men sen då, låt oss säga då att nu hoppar vi fram lite för att vi ska snabba på och hinna med och prata om alla olika delar. Vi säger att vi har en låst kopia. Och då tänker jag ju att den ska ju delas ut till både personer som har hand om VFX som vi har pratat om man inte har börjat med det tidigare, kanske motion effects. Vad har vi? Vad händer i det skedet? Motion graphics? Jamen alltså, så snart vi är klar med klippningen så ska det till ljud, det ska till vad heter det, till VFX, så vi kommer igång med det arbetet, och så ska det ju naturligtvis till posthuset som egentligen, alltså som ska konforma ifrån lågupplöst till högupplöst, alltså det som kommer från kameran, så att man ser att allt är rätt. Och där i den processen vill man ofta upptäcka flera VFX som ska göras, några reflektioner av team i bakgrunden i ett fönster eller det ena eller det andra som man kanske inte alltid har sett i klipprummet eller så. Och där fortsätter den här processen med att göra det mer precis vad det är man måste göra i hela VFX-rundan. Konform hörde jag. Vad betyder konform? Är det där man tar det från det lågupplösta till det högupplösta eller? Ja. Det kan man säga. Det är ju när man utifrån klippningens en EDL eller en AF som säger den här lilla filen den ska den ska översättas eller hittas något annanstans och var den här stora filen, för den lilla filen kanske bara är några få megabyte stor. Men kamerafilen är allt ifrån gigabytes till terabytes ifall det är långa tagningar och RAW vi pratar om. Terabyte var kanske inte så mycket, men okej. Så då skickar man ut liksom som en referenskopia av så här ser den klippta filmen ut, och jag tänker att den går till kompositör, den går till ljud, den går till tramp, den går till VFX, går den till grading också. Vi hade Nikolaj häromdagen när vi pratade ljusavdelningen. Fast det är en bra bit senare kan man säga att grading kommer att hända, för så snart man är klar med klippning så ska vi igenom ett större antal veckor där vi gör ljud och som du säger musik, foley och liknande. Anna? Ibland så är det faktiskt så att man brukar börja grada direkt efter låst klippning, för att många gånger idag så sitter ju fotograferna går in direkt i nästa inspelning. Så att, när vi gjorde Hilma till exempel så var vi tvungna att ta in vår fotograf
någon gång då och då under processen och sakta men säkert uppdatera med VFX-skott för att alls ha fotografen i rummet. Så det händer ju också. Och sen så den här första kopian som man låste i klippningen, ja, den följer med ett tag, men sen måste man ju successivt uppgradera den mot de finare filerna av VFX, inte minst det man skickar till ljudgänget för att de som gör ljudeffekter ska veta vad de ska göra för ljud. För i början så fanns det inte riktigt någon bild där att ljudlägga till. Så att det är liksom en komplex apparat där saker hänger ihop med varandra som man behöver följa upp varendaste vecka och uppgradera folk med det senaste man har för att de ska inte jobba i blindo. Hörrni vänner, en timma går jättefort och jag tänker att visst, vi kan gå in, det vore en omöjlig uppgift att gå in och liksom beskriva varenda steg i den här otroliga komplexa processen. Men nu har vi i alla fall, vi har tittat på att det finns olika processer, det finns som en slags dragspelsfunktion i både i vilken typ av projekt man har, men också vilken kapacitet man har och precis som du säger om det är internationell samproduktion och hur mycket klipptid man har och allt det där och vilka olika delar. Men om vi tittar på syftet med vårt samtal idag, det handlar ju om att belysa 1. Det behövs folk. 2. Man kan komma in från andra håll. Man kan komma precis som Anna som du har sagt från ett projektledarhåll. Man kan komma från ett kulturintresse av att man vill jobba med postproduktion och berättandet. Man kan komma från en teknikerhåll där man har suttit och rattat och nu vill komma upp och liksom ha lite mer översikt. Om vi tittar på de aktörerna som finns idag och vi pratar om just hur man kan komma in så tänker jag ju också att hela den här ljudbiten, där kan man ju också tänka om man har en ljudbakgrund, alltså att ha jobbat med ljud och musik, det är väl också en väg in. Och vad har vi för vi har pratat väldigt mycket bild hittills. Anna, vill du också berätta lite grann om vilka olika yrkesroller, du nämnde tramp, du nämnde redigerare och ljud. Jag tycker att alla heter ljudtekniker inom ljud. Det måste ju finnas massa olika. Man kallar de som är om ljudpost kallar man ju ofta för att man är ljuddesigner eller att man är effektläggare eller dialogläggare eller att man jobbar med tramp på svenska eller foley på engelska. Eller så är man kompositör. Men det är väl liksom de som är grundyrkena på ljudsidan. Sen finns det lite assistentroller runt de här och beroende på hur stor och internationell kompositör man jobbar med så finns det även music editors som jobbar runt på en assistent till kompositören och så vidare. Och det finns VFX-klippare, ganska ovanligt i Sverige idag, ofta landar den rollen på en avancerad klippassistent. Men jag vet att vissa större projekt på vissa posthus så har de faktiskt några som är dedikerade VFX-klippare som liksom assisterar klipparen med VFX-bitarna. När det blir för tekniskt komplext och inte så kreativt längre så sitter det andra roller och håller på med det. Okej. Jag tänker alltså avslutningsvis så ska vi ju ge lite medskick också för den som vill sitta hemma. Många av de här programvarorna, de är ju faktiskt, det finns ju gratisversioner som man kan sitta och träna på hemma och kanske lära sig lite lingo och lära sig lite funktioner. Ska vi nämna några, till exempel när du nämnde ljud där, visst är det så att Pro Tools, det är väl ett program som kan vara bra att känna till om man är intresserad av att jobba med ljud. Vad har vi när det gäller, vi har DaVinci och vi har... DaVinci Resolve är ju liksom har ju tagit över marknaden och används professionellt i nästan alla företag. Det är ju de och ytterligare ett som det egentligen handlar om i grading idag. Men det är egentligen samma version som man kan få gratis. Så det man lär i gratisversionen, det är detsamma som man jobbar med i den professionella versionen. Det är ju helt fantastiskt egentligen, alltså vilka förutsättningar som vi nu i de avslutande minuterna kan säga att det är bara att börja. Anna, har du några sista tips här då, till personer som vill ta sig in som har tittat på det här och tänker wow, jag vill, vad har du för tips, var kan man börja? Jag vill bara snabbt följa upp det du sa med
programmen. Det är jätteviktigt tycker jag att förmedla att om man vill bli klippare eller jobba som klippassistent i Sverige så är det på drama, det vill säga långfilmserier, är det bara Avid som gäller. Så lär dig det ordentligt och alla jobbar i Pro Tools för ljud. Men generellt sett så vill man jobba med de kreativa bitarna så absolut, sitt hemma och testa med olika tutorials och sådär. Men det finns ju också vissa superbra skolor om du vill göra de mer kreativa sakerna. Annars så är det ju toppen det här med lärlingsprogrammet och då gissar jag att man lättast hamnar på de olika posthusen som kan ta emot en praktikant eller en lärling på det viset. Det är svårare för oss som frilansare att flänga runt. Men jag tycker man kan höra av sig till posthusen eller höra av sig till oss eller till er på yrkesnämnden för att få lite vägar in kanske beroende på vad det är man är intresserad av. Antingen vägar in till utbildningar eller till lärlingsplatser eller beroende på ens bakgrund kanske någon form av praktik eller jobb. Ja, jag vill ta jättegärna en snack med någon som vill in. Då vet vi det. Då ser vi fram emot det och här har vi ju 2 moguler. Ni har ju nätverk ut nu när ni är fria så kan ni ju liksom skicka folk överallt till alla leverantörer. Tack så jättemycket för att du var med Henning och tack Anna för att du var med. Vilka otroliga stjärnor vi får till de här programmen. Supertack från oss på yrkesnämnden och vi säger skicka posten. Tack själv.